Här nere ser vi Luleå. Där lilla Luleälvarna rinner ut i Bottenviken. Följer man älven upp över här så kommer man till Porsche station. Där delar sig älvarna i lilla och stora Luleälv. Fortsätter man vidare upp över här passerar man ytterligare stationer för att slutligen komma upp till Ritsem kraftstation som är den 15:e som byggs i lilla Luleälvarnas vattensystem. Sträckan mellan Ritsem och Luleå är cirka 40 mil. Ja, jag heter Lennart Westman och arbetar som skiftbefäl vid tillfartstunneln i Ritsem kraftstation. Och vad vi ser här framför oss är en översiktsplan över själva kraftstationsbyggnaden. Här uppe har vi Sitasjaure. Därifrån kommer vattnet och rinner igenom en tunnel under fjället och fram till maskinstation som ligger här nere. Sedan rinner vattnet ut i Akkajaure, eller man kan säga Luleälv, stora Luleälv. Tunneln här som är cirka 17 kilometer lång fram till station består eller drivs på 8 eller 4 olika ställen och på varje ställe drivs det åt båda håll. Tunneln blir 12 meter bred och cirka 10 meter hög. Ja, här kommer ett autagäng som ska ner var någonstans då? Ja, ska ner till Lämmet här i tunneln. Jaha. Lastare där. Ja, vad heter du? Arne Synegård. Jaha. Sören Andersson borrare. Ja. Sören Eriksson borrare. Gunnar Karlsson lastmaskinist. Tor Kramer elektrik. Dan Holmström borrare. Ulf Lundberg borrare. Magne Holmström truckförare. Bertil Sandqvist truckförare. Och Anders Kjells borrare. Valter Johansson vid mina maskinist. Ja, vad har du gjort på förmiddagen idag? Ja, jag har väl ligga och sovit klockan 10:30 idag. Ja. Så det blir inte så mycket att göra här egentligen. Vad mest gör du mest på? Ja, man åker lite skidor och motionerar och håller kroppen i trim i alla fall. Det är huvudsak. Det är så bra mat här, så man får ju stor mage eljest. Och idag har vi torsdag, så idag får de ärtsoppa och pannkaka. Så vi ska se vad vi har här nu då. Så tar vi ut den. Och den är för 25 personer? Nej, den är för 5 personer ungefär. Men vad har du i kocklaget här? Ja, det rör sig väl om 100 ungefär. Är de belåtna med maten som de får? Ja, över det hela så är de belåtna. Det finns väl någon som klagar. Det gör det väl alltid. På alla ställen. Här uppe i Ritsem har jag varit sedan 1971-72 i 4 år. Och dessförinnan var jag alltså en 7 år i Vietas. Så jag är rätt så van med fjällvärlden nu. Och till stora delar har jag sysslat med bergarbeten. Är det ett svårt bygge det här? Ja, det är ju inte speciellt annat än att det ligger i fjällen. Det ligger ju allting under jord. Vi har ju väldigt lite ovan jord och beträffande arbetsmiljö så känner vi inte så mycket fjällvärden på själva arbetsplatsen eftersom de ligger under jord. Det är när vi kommer ovan jord som det kan vara lite besvärligt ibland, speciellt vintertid. Vad är värst? Jag tycker ingenting är värst. Ritsem kommer att ha en effekt av 300 megawatt och vi kommer att producera här varje år ungefär 550 miljoner kilowattimmar. Ja, i storleksordningen ligger vi i alla fall bland de 10 största kraftstationerna i Sverige. Och för närvarande håller vi på med montage av spiralskåpet till turbinen. Och i detta spiralskåp kommer vattnet att gå igenom. Och in mellan stagpelare i stagringen där ett löphjul kommer att monteras. Och detta vatten kommer att driva löphjulet som sin sida längre upp har rotorn monterad och den snurrar ju in i statorn och på så vis alstrar
sköter dem. Jag heter Tommy Larsson, är 25 år och jobbar i Ritsem. Jag har jobbat på Vattenfall sedan 1971. Och jag jobbar här som utsättare i maskinstation. Och vi sysslar med mätningar och beräkningar av olika sektioneringar. Tunnlar och grushögar och allting sånt där. Hur gör du då när du sätter ut en sand? Ja, vi har en laser som gör en punkt på stuffen. Och från den punkten utgår vi helt och hållet och vi målar ut salvan. Så att han ligger i riktning till tunnelriktningen. Så att vi målar upp hela salvan, alltså vad de ska ha för kil och allting. Så gör vi varenda gång efter de har skjutit. Kan man sen då gå på med borrning omedelbart? Ja. Det är bara borra direkt efter vi har målat ut. Den här 17 kilometers tunneln, hur många håll sprängs den från? Ja, vad är det? Fem ställen. Fem håll, alltså de går åt olika håll. Det vill ni till att det passar då när alla är klara? Ja, men då tror jag att det ska gå ihop ganska så exakt. Det tror du? Ja. Och vad händer om det inte gör det? Ja, jag gör rätt. Jag kan väl säga på raka att den håller tunneln sin rätta riktning. Jag heter Sune Eriksson och är bergarbetare här på ämnet. Jag är från Kranhult i Gällivare. När du står på jiggen och borrar timmar igenom, vad tänker du på? Man tänker bara på att få salvan färd. Ja, det tar en 4,5 timmar och slå och sluta. Och sen köra ut, sen börjar skrotning och sen är det att börja med nukul om man hinner. Hur mycket hinner du med så att säga på ett skift? Ja, det är så olika det där. Är det dåligt berg så tar det länge med skrotning. Är det bra så går det på. Ett ställe där jag upptäcker att man är hörselskadad, det är om man har grabben med sig i skogen eller hör fågelkvitter och sånt som jag inte hör. Så man, där tycker man att det är en besvikelse att man har slutat att höra så väl. Och det har man väl inte behövt gjort om det hade funnits riktiga grejer i hörselskydd förut. Och bättre propaganda för att använda dem. Så. Tycker du arbetarskyddet har missat här? Ja, alltså i sin barndom. Idag... är det väl bara så att det trycks för lite på hörsel, skydd och grejs. Och det skulle jag nog vilja säga åt alla idag, åtminstone av det yngre. Använd hörselskydd, för det är en billig och bra försäkring. Och idag finns det så pass fina hörselskydd så att är de noga med dem så har de hörseln i behåll. Jag heter Martin Larsson och är från Övre Kalix. Och jag har jobbat här ungefär 1,5 år. Och jag kör truck och jag kör ju berg från tunneln och upp på tipparna här. Och nu har vi ju ganska lite truckkörning därför att vi håller på med takorten. Så det är väl ungefär 1,5 och ibland 3 timmar per skift vi jobbar med truckkörning. Sen då har jag vagnbord. Ser över truckarna här och ser till så att det finns oljor i dem och kollar lufttryck och
ser till att de kommer på verkstaden och så vidare. Du tycker jobbet är då? Ja, det är inget dåligt jobb det här. Då har man varit på sämre ställen. I förhållande till många tjänar vi ju bra. Men om man räknar med de dyra resekostnader man får om man åker hem varje helg så... För jag ser enbart bränsleräkningarna brukar gå på 500 kronor i månaden. Och här står ju bilen hela veckan. Här är det ju sällan det man använder bilen. Vi som är truckförare får ut ungefär... Inklusive traktamente och allting då. Ungefär 4 000 i månaden. Sen skatten är dragen. Kanske lite drygt någon gång. Ja, men någon måste dit först och försöka ta undan det värsta så man kan släppa dit och jobba kompisar. Och är det vårdlös så är det ju godnatt. Det är ingenting att göra åt det. Och så är det tur. Det går inte att komma ifrån. Och det är klart om fasiken och om du börjar bryta ovanför huvudet då kan du komma ner helst på. Men det är det som är konsten. Du ska kunna ställa dig med korgen där du vet berget är så pass stadigt att det är ingen risk att rasa på. Om du ställer det så till och att det är någon stor skiva som kanske täcker en 3-4 kvadrat. Och du ställer dig under där och börjar bryta i ena kanten. Det är klart en fas. Nej, det närmaste jag måste säga egentligen har varit för egen personlig del här var det i Steningsund och Kema Nord. Var bär runt det. Men i alla fall så sköt de en salva där och jag var uppe på salvan och titta. Och sen när jag gick ner då ramlade några små stenar. Och så tittade jag upp och då jäste hela taket bort. Eller det kom hela taket. Så lappgubben han la ju in högväxel och sprang. Men jag förlorade ena stöveln, men du förstår att det var bara centimeter kan jag säga. Hur länge har du varit igång idag? Ja, sen halv sex. Och jobbat med? Ja, på berget. Borrat? Ja, då. Har kört ut då, skrot då. Börjar borra igen. Jajamän. Hur känns det nu efter 9 timmar i svart berg? Ja, tänkte man då inte äta när man har klädd om och tvättat sig. Och vad gör du sen då? Ja. Ja, man vet inte riktigt. Gå och lägga sig och läsa en vilda västen. Siri, ser de bullar färdig? Jag heter Hanna Mertell. Kommer från Skansholm. Var i Norrbotten i 15 år. Och lagar mat till vattenrallare. Så arbetar man ifrån 3:30 till 9 på kvällarna. Hanna Mertell, hon känner jag sedan Stalombygget. Det var 1958. Och man har ju käkat på flera mathak sedan under tiden. Men jag tycker att Hanna Mertell, hon har en jävla god smak på maten. Om jag får säga min mening, så tycker jag hon är toppen.
nu tror jag det inte är samma trivsel. De tyckte inte samma trivsel som nästan de hade kocklag. De bodde ju i samma barack och de gick in och åt. Och det blev som en mer hem åt dem. Det är ju ganska trist för arbetare att ligga här. Det är ju många som ligger och har inga annat hem. De ligger ju nästan år. Men det är lite standard. Vad bra då. Då åker jag till Vajsar. Då gör vi det. Det måste man ju säga att det jobbet är det inget fel på. Och som förhållandena mellan arbetare och arbetsledare är ingenting att klaga. Det flyter ganska smärtfritt. Vi har ett ovanligt bra samarbete både från det lägsta till det högsta toppen. Det är verkligt bra, får man säga. Ja, bostadssituationen är ju rätt så, får man säga, efter förhållandena skaplig. Det är nog bland det bästa vi är van vid anläggen. Ja, det är fan inte komplicerat. Det enda felet är ju det att det går inte att få enkel rum till alla och det vore ju önskvärt. Det är det som är ett stort problem. Det är många som säkert också slutar arbetsplatsen just genom det att de står inte ut med förhållanden och bor tillsammans. För hur den är så är inte två människor lika. De har olika vanor och då blir det kontroverser. Vad gör ni på kvällarna här? Ja, det blir ju mest att titta på TV. Sova, läsa någon bok och diskussioner förekommer ju ganska ofta. Det är ett bra tidsfördriv. Vadå? Ja, det är om allt möjligt. Det är från små molekyler till de mest stora saker som finns. Så att det är om allting. Nackdelarna är ju det är klimatet. För det är ju långt ifrån normalt klimat som det är på andra ställen. Och sen har vi de här långa avstånden, resorna och förhållandena på en sån här arbetsplats, det blir för det mesta äta, arbeta och ligga i rummet och titta i taket. För det finns inte så mycket att göra. Men som fisket också här, vi betalar 50 kronor för fiskekort, de som löser det, tycker jag också att Vattenfall borde ordna så att vi hade fritt fiske, för där de här korten gäller så får man ingen fisk, utan det där 50 kronorna där vi får fiska där det inte finns någon fisk någon mer, där lapparna fiskar ut allting. Man har sett här de som har fiskat nu pimpla här i vinter, det är väl få som ibland så tror jag nästan 10 stycken ryms i en tändsticksask. Katterna vill inte äta dem så. Klara. Färdiga. Gå! Ja. Det är nästan sandpapper den här snön. Så är det Arne. Och så får du en nummerlapp. Vad kan jag åka för? Du kan åka, du får starta på 5. Och 5 det här. Men jag har börjat redan. Du kanske har valla, vet du, då går det tur. Nej. Du kanske har valla. Ja, det är fel. Ja. Jag har då inte valla, jag tror att det, då kan man inte klaga på det heller. Ja, de här tävlingarna brukar vi ha varje vecka. Det vädret är som det ska. Ibland är det för kallt och ibland är det snöstormen. Kväll är det bästa vädret vi har haft på länge. Fast det är nysnö och går tungt. Annars kör vi minst 10 per säsong. Och så utlottas det priser då för varje tävling. Och sen har vi en stor årsfest och prisutdelning. Med dans. Lite annat. Vad jag för min del använder min fritid, så det är i hobbysnickerilokalen. Det är väldigt skickliga till att kara ut med kniven, koser och lite av varje.
Och där när jag börjar med, när jag ser de som börjar med det här trähobby, så är de verkligt tacksamma att få komma in och göra någon pryl. Så det är en bra grej för fritiden, just trähobby. Sen är det ju andra som aktiviteter här också. Ja, det, nu är det skotrarna som är väl mest för de unga. Fara ut med skotrarna och så. Och prata skoter och fara. Jag kan ju med hand på. Har du fuskat din jäger? Nej då, men den är brång, den. Ja, sen då, vi spelar väl lite kort. Och det vill vi, inte alls. Få tiden till att gå. Vad gör du mera? Ja, det händer väl, vi inte har någon liten fest någon gång. Varje kväll? Nej. Kanske en gång i veckan. Och ni vet själva med er, ta åt sig den som vill, och de andra kan låta det blåsa förbi öronen bara. Men frånvaron är ett problem. Folk som är borta och slirar och firar och festar, de får en tillsägelse. Först pratar man med dem, sen får de en skriftlig tillsägelse, sen får de en skriftlig varning. Och efter det så kan vi alltså säga upp dem. Ja, strejken har vi väl inte glömt. Den är väl ganska gott minne för allihop, men det var ju vissa ekonomiska avbräck för en del. Som de tycker ju att de var alldeles absolut onödiga att Vattenfall skulle ställa sig så avvisande till de kraven som senare visade sig vid underhandlingarnas gång att var mycket berättigade. Vi fick ju igenom bättre villkor än vi hade före strejken, så de vann ju ingenting på det, utan vi får ju säga att vi har vunnit alltihop. Och jag är övertygad om att strejken har bidragit till det här uppgörelsen som har blivit i år också. För som stämningen var här nu före avtalsuppgörelsen, så är det säkert, hade de kommit med bud på 6-8 kronor i påök i traktamenterna, så hade det blivit en ny strejk och en massflykt ifrån den här arbetsplatsen. För nu finns det arbete med förtjänster. Ja, vi fick ju en bra ökning på traktamenten. Vi fick ju 22 kronor per dag i ökning. Vi har 52 kronor i dagens läge. Men ändå, ett sånt här läge, hit får man inte folk, yrkesfolk. Och sämst är utan tvivel, ja, hela den tid av vintern när stormarna härjar på, för då är det ju ett helvete. När man inte ser en meter och inte vet om man slipper härifrån när man har tänkt sig hem till helgen. För i vinter har det ju många gånger varit så att vi har ju blivit insnöade, vi har kanske fått vänta ett halvt dygn innan vi har kommit oss iväg härifrån. Vi har fått vänta till det har bedarrat. Och det är ju värst för oss som bor i Auta, därför att det är ju alltid värst över fjället från Auta till Ritsem. Och där brukar det jämt vara problem. För det mesta så åker jag ju hem varje veckoslut. Det är ju bara 37 mil. Så att det går ju bra. Hur är det borta från familjen hela veckorna då? Ja, det har man varit van. Jag har jobbat på över 30 års tid. Har jag inte haft jobb hemma mer än 18 månader. Resten har varit runt, flackande runt. Så det har man blivit så van så. Men det är ju inget familjeliv. Det är ju fel att en anläggare ska vara gift. De skulle aldrig gifta sig. Men inte vill man vara här någon helg inte. Det här är ett bygge klockan 18.30 på fredag kväll är det ett dött bygge. Då stängs allting, affärer, post, det finns ingenting. Ja, mathållning håller de ju uppe över söndagen. Finns inga nöjen, ingenting.
18.30, då är det ett dött samhälle det här. Vadå? Den går vägen, skulle jag vilja säga. Tack, tack. Kom då, hämta dig. Ja. Är du klar om det? Va? Ja, är det skönt att få sticka hem? Jo, nu är det då. Hur långt var du då? 33 mil. Enkel väg. Var bor du? Moskva. De flesta av oss som bor här uppe har väl sina familjer och sådana saker på andra ställen. Det är ju hemskt, hemskt få som har sina respektive här uppe. Så därför är det väl sådana saker som trycker på att de vill hem så fort som möjligt. Och så just det att helgen, det är helgen som lever ungefär. Veckorna, de går i stort sett till spillo. För att härifrån kan man ju aldrig få någonting gjort, så att säga. Utan här finns man och här bor man och här jobbar man. Men sen under helgen ändå så är det som tulpanen blommar upp och så bär det iväg bara till allting som det där som ska hända. Men det är bara skönt det där att få komma hem och känna att man är hemma. Ja, i våras så var jag ju kvar här i stort sett varenda helg. Och då såg man det typiska exemplet på denna stress på fredagarna. Då var det så att 11:45, då bara blåste det till, så var alla människor härifrån. För då i regel så kunde vi sitta på brotrappan till affären och se varenda bil åka från Ritsen. På en halvtimme så är det bara tomt. Men det finns ju en och annan kvar. Men det är det som är så knasigt över helgen, att de som är kvar här uppe, det blir som inte att man samlar ihop, eller att vi samlar ihop oss tillsammans, utan vi sitter på varsin barack och väntar i stort sett på att det ska bli söndag kväll så alla kommer tillbaka.